Ja, hej! Välkomna till kvällens kalenderöppning. Idag har vi andra advent och vi närmar oss allt mer julafton. Eva, så här adventstid, vad andra advent, vad tänker du? Vad brukar du göra? Ja, när du frågar, jag brukar faktiskt börja med mina julkort. Så jag har fullt upp denna vecka. Så du skriver fortfarande julkort? Ja, det gör jag. Och jag till och med brukar göra dem själv. Men i år är jag så försenad. För att jag har fått filma en del för den här lucköppningen. Okay. Men nu ska jag sätta fart. Vad hade du för motiv på förra årets adventskort? Det var faktiskt en badanka med tomteluva. För då hade jag renoverat mitt badrum som alla visste om. Och då blev julkortet en anktomte. Har du någon annan sån här tradition i mörkret andra advent? Är det någon speciell maträtt eller någonting du dricker eller någonting du funderar över sådär? Ja, jag börjar ju fundera på hur jag ska hinna med allt. Det närmar sig. Ja. Stressen kryper på. Ja. Hur är det för Maritza? Ja, jag har faktiskt fått en tradition som har kommit på de senaste 5 åren. Att jag gör ett pepparkakshus tillsammans med min väninna Eva och hennes barn. Så gör vi, jag och Eva gör ett som jag får behålla. Och så gör hon hennes barn ett hus som Eva och barnen får ta hem. Och så det gör vi varje år. Äter du upp det huset dag för dag? Eller? Nej, jag äter inte upp det. Jag vet inte hur Eva och de gör. Nej, utan det står det är prydnad. Jag brukar faktiskt slänga ut lite sparvarna sen efter jul. För dig då, Gustav, du går ju i skolan nu och du har en massa kompisar. Vad händer för dig runt advent? Ja, inte så mycket. Alltså, det är inte så mycket som skiljer sig från mitt vanliga liv egentligen, utan det är väl... Det är såklart de här små högtiderna, liksom advent, då händer ju alltid någonting speciellt. Men det är inga speciella traditioner eller så för min del. Är du hemma mer eller är du ute? Nej, det är precis som vanligt. Liksom, ibland har man ju liksom perioder där man är mycket med kompisar, ibland är man mer hemma. Men sen under jul så är jag alltid med min familj. Liksom. Mm. Det är väldigt fin högtid också. Och jag förstår att du gör brygd så här i adventstiden. Nej, det är min son som gör det. Det är din son som gör det. När blir den färdig att avsmaka? Ja, den ska ju stå och lagras i 3 veckor ungefär efter man har bryggt den. Det tar alltså en dag att brygga den och så 3 veckor ska den stå och dra sig efter att man... Kan du ta med kanske till Lucia så ja, att vi kan... Ja. Då får vi smaka allihop det. Ja, men nu blir jag nyfiken. Vad är det för brygd? Öl. Ja. Det är jag fortfarande för liten för. Men... Farmor gjorde också sitt eget... Vad var snarare svagdricka farmor gjorde då. Det är mjölkkannar. Här har man såna stora... mjölkkannor på 50 liter och så som man la på mjölkboden då varje morgon och så hade hon en sån och gjorde öl i. Man har 2 olika ord för öl i Finland, olut för sånt som vi kallar för öl och sen en kalja som är mer svagdricka ungefär. Okej, okay. Ja, det är gott 2 olika ord. Eva, skulle du kunna tända andra ljuset i staken? Ja. Så kanske jag kan få läsa en dikt igen, om det är okej. Okay. Ja, ja, det är alltid roligt att förmedla lite budskap. Nu när världen riktning ändrat har och snön inte längre vit på taken ligger kvar och jorden är i gungning och Obama svikit sina löften och orkaner skövlar vår jord och skandaler rullas upp i Göteborg. Då är det dags att slå näven i bordet. Vad ska vi med all skit till? Hotelser, avgaser, krig och hårgelé. Brännvin, akademiker och Viagra. Neddragningar, grillkorv och vanvett till exempel. Nej, låt oss istället rädda hoppet om en ljusare framtid.
och befria oss från kapitalet och girighetens bojor. Lev gott och tänk på. All you need is love. Tack för idag. Vi ses imorgon. Hej då, hej då.